Om den pallar vertikal yta. Nästan. Intressant, den glider då ner. Lite gulligt. Eller vad är det här nu? Oj. Jag gillar inte att åka på taket den där grejen. Åh nej, en parasit. Kör vi över. Fuck you, parasite! Gold! Gold, I tell you! We struck gold! Do you find anything? Kul detalj. Hopp. Titanium. Cocainium. Intressant, det är faktiskt hjulen som driver den, verkar det som, så att de landar ojämnt och svänger den ojämnt också. Jag tycker dock att det borde vara två spelare i den här, en som styr kanonen och en som styr den där bilen. Roadkill.
Climb, you son of a bitch. Men du. You guys, I'm going home. Kom man ju. Ja, okej, det där var lite fel. Ligger 72 km/h, stannar. Den håller fortfarande momentumet. Hoppa in så bara. See ya. Jump, we not so much. Likadan på alla fordon, ja. Den här är verkligen all terrain. Lite motstånd, inga problem, den bara rullar över allting. Jag vet inte vad som händer när jag åker på den där. Det jag inte har byggt här egentligen. Flashlight. Jesus Christ. Jag kommer göra det här spelet drygt märken. That's it for tonight.